Hej Kolle, du som har varit på de andra två kongresserna och i den här kongressen är du inte längre som IF Metallare utan som LOs ordförande. Vad tycker du om det? Det är väldigt speciellt, men det är ju naturligtvis otroligt roligt att komma hem till sitt hemförbund. Jag känner ju väldigt många av ombuden här och har ju rest runt i IF Metall som ombudsman sedan tidigt 90-tal. Så att det är jättekul att känna sig som hemma igen. Gött. Du pratar mycket om framtiden i ditt tal och du uppmanade kongressen att fortsätta vara lönenormerande. Men samtidigt så... Du låter de andra förmodligen att vara en del av det. Kan du förklara lite grann? Ja, det gör jag gärna. Ni finns ett väldigt starkt stöd för att industrin ska gå före och sätta märket som vi kallar det för. Men också andra förbund måste kunna driva och vara med och bestämma hur mycket det ska vara. Det kan inte vara så att bara IF Metall säger något och så gäller det för alla de andra, utan de måste också vara med och diskutera hur det ska gå till. Och den blandningen där vid att få märket men vara med och dela med sig av inflytandet, det är viktigt för LO. Okej. Och hur viktigt är industrin för LO? Industrin är viktig för Sverige. Industrin betyder för Sverige att vi får ju enormt mycket större marknad för våra fina produkter. Du kan tänka dig ett företag som Volvo eller Scania eller IKEA eller H&M om vi inte hade funnits utanför Sverige. Det är oerhört viktigt med industrin för att få nya marknader, få mer forskning och utveckling och naturligtvis för att det ger stora inkomster. Och det kommer två viktiga val nu framåt. Vad vill du säga till de som tittar? Och om vi tittar rakt i kameran då, så kan du säga något till dem? Ja, jag skulle säga till er som tittar på det här att valen både till Europaparlamentet och till riksdagsvalet i höst är oerhört viktiga för vilken framtid Sverige ska välja. Om ni vill ha en politik som sätter jobben främst, full sysselsättning och att människor ska gå från arbetslöshet till arbete, då förstår ni alla att då måste vi ha en ny regering. För alla er som sätter jobben främst och rättvisan, så rösta på Socialdemokraterna både i Europaparlamentsvalet och i riksdagsvalet i september. Dessutom kan vi ju få en IF Metallare som statsminister, Stefan Löfven, och en svetsare som leder Sverige. Det tror jag är rätt medicin för framtiden. Tack så mycket. Tack så mycket Kolle. Ha en riktigt bra helg nu. Hej. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Tack så mycket.